Hallå allihopa, jag ska precis springa ut genom dörren och sticka till Golds och så sen som vanligt så kollar man Facebook, Instagram och alla sociala medier då min business eller vad man ska kalla det är ju ganska beroende av det och jag slås av en sak som jag bara vill run by you lite kvickt. Jag fattar inte vad fan det är folk håller på att ödsla sin tid på just nu. Det gör mig väldigt upprörd hur lite självinsikt det faktiskt finns bland vissa människor och hur tydligt det blir så fort det är någon form av mainstream eller någon popkultur eller någonting som sker i media, hur alla i brist på liksom att tänka igenom vad det egentligen är man säger hoppar på den här vagnen. Jag vet inte vad det är man försöker uppnå, om man försöker vara rolig eller om man försöker vinna röster på något sätt. Och jag ska förklara vad jag menar. Många av er har ju läst om den här 5-2-dieten. Och säg vad fan man vill om den. Säg vad man, precis vad ni vill om den. Sorry, för fan otäckt det är. Det känns som det är någonting som kryper på en. Och så är det bara hårstråna som fuckar med en. Jo, säg vad man vill om 5-2-dieten. Och så vidare. Speciellt vi som är i fitnessbranschen. Vi som har hållit på med alla typer av dieter som någonsin finns. Vi kör periodiskt fasta eller vi äter 6 gånger per dag. Vi kör ketogena dieter. Vi håller på hela tiden. Vi testar saker som i en lekmans öron låter helt befängt många gånger. Men då kontrar vi med att säga så här. Nå, vad fan, ät din jävla McDonald's. Då. Ät din kanelbulle och gå iväg liksom. Och så sen om det är någon som kommenterar på att vi tar tillskott och så säger de så här, vad är det för fel på vanlig mat? Och då hugger vi som kobror, vi går direkt efter strupen på dem, hur de inte fattar hur våra tillskott är. Och det är så nyttigt och det är liksom, vi försvarar det så fort, vi hugger ifrån och vi gör det här. Och många av oss gör det här. Vi angriper människor som vi anser inte har någon rätt att ha en åsikt om våran livsstil. Och så kommer den här 5-2-dieten. Och då exakt samma människor, alltså som sysslar med våran livsstil, då håller de på så här. Det är väl klart att du går ner i vikt om du inte äter någonting. Vad händer med att äta sund och bra mat? Och bra? Nu är vi exakt lika jävla oförstående som de här människorna som vi har angripit under hela den här tiden. Vi beter oss exakt lika jävla. Vi tar en rubrik. Vi tar så här stor bit av vad forskningen och artiklarna tar upp. Och så angriper vi den. Vi kör alltså cherry picking. Vi tar någonting. Åh, det där kan jag angripa. Åh, det där ska jag hoppa på. Nu ska jag vara rolig. Och så statusuppdaterar man på Facebook. Och så säger man. Ja, oj, vad konstigt att man går ner i vikt bara för att man svälter. Ja, men sluta. Sluta liksom förminska forskning och allting så här. Och jag säger ingenting om 5-2-dieten. Den kan vara skitdålig, den kan vara asbra. Jag har inte yttrat mig om den, som ni vet. Det här är bara ett exempel. Vi läser en artikel om hur en känd fitnessprofil blir utvisad från sitt gym för att han använder kosttillskott. Han smusslar med sig sin iPhone-telefon och där hör vi chefen eller ägaren eller vem det nu är, en kvinna som, jag vet inte vad hon utnämner sig för att vara, men och så säger hon, vad är det för fel på vanlig mat? Och boom, så är alla där liksom. Vad är det för fel på vanlig mat, skriver vi inom citattecken och så förlöjligar vi den här personen. Men så lika snabbt sen, när det kommer en 5-2-diet, då sitter vi där med armarna i kors, leker överlägsna som att vi kan allting och bla bla bla. Och beter oss lika jävla ogrundade själv. Ta ett steg tillbaka. Sluta försöka vinna kärlek och liksom skit på Facebook bara för att vara rolig. Leka stand-up-komiker. För det första, svensk stand-up-komik är inte bra till att börja med. Det har ingenting med saken att göra. Det är bara någonting som slår mig nu. Det är så fruktansvärt tråkigt att se folk som faktiskt är ganska framstående inom fitness och bodybuilding att angripa en sån här grej på exakt lika ogrundat sätt som alla andra. Som alla de här sakerna som vi sitter och skrockar på. Den här överlägsla, fittiga jävla attityden som kommer och går hela tiden. Där vi ska låtsas som att vi tillhör någon exklusiv liksom någon superforskning. Det är så trist. Och jag vet att jag har varit med i den här gruppen själv. Och jag tror att det är därför det gör mig så jävla upprörd också. Att jag inser liksom att jag har själv hållit på så här. Vi vinner ingenting
på att bete oss så här. Vi kommer aldrig någonsin på något sätt bli förstådd av vår kärlek till kroppsförändring och till styrketräning och till muskler och till att få ådror på kroppen och räfflor på muskulaturen om vi beter oss på exakt samma sätt som de som vi sitter och skrockar åt. Tänk efter lite. Ha lite självdistans. Sluta tänk så kortsiktigt. Tro mig, det är 500. Det är 1000 statusuppdateringar redan på Facebook som har sagt exakt samma sak som du säger om 5-2-dieten. Ät vanlig, ät hälsosamt. Tänk på vad ni stoppar i er bara så går det bra ändå. Träna och stå i. Alla har redan skrivit det. Sluta säga samma sak som alla säger. Du har inte kommit på någonting unikt. Du är inte speciell med det du säger. Och det är så fruktansvärt onödigt. Och det tillför ingenting. Återigen så är det liksom att peka finger åt några. Och vad fan vet de som kör 5-2-dieten? De kanske äter som kungar under de här 5 dagarna. Och så kör de sin fasta perfekt. Och så tränar de också. Du har ingen aning. Du angriper en Aftonbladet rubrik. Du läser inte artiklar. Du går inte igenom forskningen och så vidare. De som är väldigt framstående i såna saker. De är väldigt sakliga i sina. Ta Jakob Gudjord på träningslära.se tror jag den heter, va? Han skriver aldrig en artikel som är liksom ogrundad. Han tar sig tid och han förklarar och han väger för och emot. Och det är i följd av detta då han då till slut kanske kan skriva en kort tweet där han liksom kanske hyllar eller fäller någonting. Och där får man väl ändå säga att det ursäktas då, det här beteendet. Det gör mig upprörd, för det är så jäkla trist. Det känns som att man är på väg framåt med hela den här livsstilen. Och sen är det alltså folk som är väldigt framgående som bara gör att vi tar flera steg tillbaka. Låt det vara då. Om det är så fruktansvärt jävla tuntigt, blanda er inte i. Take the high road. Be the bigger person. Alltså det är så jävla sant. Låt det vara. Alltså fokusera på att lyfta eran tes, eran diet, erat sätt. Håll inte på och lägg tid på att förlöjliga någonting annat. För ni framstår som de som du själv kämpar mot när du sitter i ditt lunchrum eller på ditt gym. Och de som har åsikter om dina BCA, aminosyror, ditt proteinpulver, din pre-workout. Sluta bara. Lägg tid på att inspirera folk istället, på att lyfta folk, på att vara en bra människa, så visa att det här gör jag för att jag tycker det är så jävla kul. Det är så fruktansvärt slöseri med energi, och det är så liksom, det blir så negativ energispiral där alla bara håller på liksom, vad kan jag komma på nu, och så går man ut och så skriver man med en spritpenna på någon jävla gatupratare och ställer ut den där 5 bärs och 2 pizzor, det är 5-2-dieten. Gud vad grund, fy fasen vad roligt det är, jag kan knappt andas för att det är så kul. Det är så enkelt, det är så simpelt och det är så fruktansvärt onödigt. Släpp det bara, var en skön människa istället, bara fokusera på att göra ditt och sprid ett positivt budskap. 5-2-dieten är ju långt ifrån den första dieten som har kommit, som har lyft på ögonbryn. Varför ödslar du ens tid? All right? Nu går vi och tränar istället. Eller så går ni och lägger. Jag vet inte. Men imorgon så går vi och tränar. Och så äter du precis det som du tycker funkar för dig. Och så behöver du inte bete dig som en fundamentalist mot allas andras saker. Låt folk hållas. Saker reder sig själv. Människor reder sig själv. Det är inte ditt uppdrag. Var ödmjuk och håll liksom en open mind. Låt vuxna människor göra precis vad fan de vill. Liksom det finns ingen idé att hålla på att slösa energi på någonting annat. Och jag vill återigen styrka att anledningen varför jag överhuvudtaget tar upp det är för att det påminner mig om hur jag tänkte och betedde mig och det jag slösade energi på förut. Nu ska jag fokusera energi på att gå och träna istället, lyfta vikter, gå en liten fin powerwalk till gymmet och njuta av solen och vara glad, lite musik i öronen och allting. Och sen om man träffar någon på gymmet så kan man heja och så är man glad och sen äter man sin mat och sen tränar man och så kan man skriva om sin träning och hur kul man tycker det är. Och så kan man krama sina kompisar lite extra mycket och så kan man vara en jävligt glad och positiv person. All right? Tycker jag låter klockrent. Och var på mig hur mycket ni vill nu. Och peka finger om jag någonsin börjar ödsla energi på sån här negativ skit. Ingen blir gladare än jag om jag påminns om att bara jobba positivt. Tack för att du lyssnade. Nu hörs vi snart igen.